Okej, jag är beredd. Som stolt förläggare för Selma Trastell har jag bara en sak att säga. Skål, ta mig fan för ännu en sju helvetes roman. Jag måste fråga, det här bandet? Jag vet. Man blir inte lurad i alla fall. Hej då. Selma har gjort det igen. Selma Trastell är Sveriges bästa författare någonsin. Står det så? I alla fall bara de skulle skriva om de inte hade sina huvuden så långt upp för sina arslen att de inte hittar ljusknappen. Kolla, det står hon! Försvinn. Va? Nu. Fröken Trastell. Kvinnan som har uppfunnit barnböcker för vuxna. Men någonstans känner jag verkligen att jag har en stor roman som bara vill komma ut. Talangen har du. Frågan är, har du en sån här? Vad fin! Jag tänker ta dig under mina vingar. Du ska bli en riktig författare. Det här är Nils Tapper. Ring honom och gör honom till din älskare. Nils! Vad är oddsen? Du och jag på Gotland samtidigt. Jag måste gå. Ska du inte presentera oss? Men va? Den där flickan har hår på fittan.